Sa jag inte flit att ni ställer och kämpar på nu när Joelskogens camping har stängt? Ja, jo, det sa du ju visserligen. Ja, det här blir perfekt. Det är tur att du har en man som mig som fixar allt. Hallå? Men när du sa att skulle bjuda på en ännu bättre semester i år hade jag väntat mig något lite mer exotiskt än skogsjukogården. Får vi ens tält det här? Det är en månad som kommer inte att klaga nu. Men det vet man ju inte. Nästa år så kanske du har råd att resa till något ännu mer exotiskt plats, långt borta. Jamaica eller Bahamas! Ja! Nej, Arnäsa sjön. Ja, det sa du för 2 år sedan också. Det slutade med att vi satte upp ett tält utanför Tempo i Ålborg. Ja, men det är ju smidigt när man behöver handla, förstår du, min lilla gullis? Ja. Ja. Nåväl, kom nu så här till tältet. Ja. Kan vi visa så här som en gång? Ja, du, då var vi tillbaka i Nybro igen äntligen. Som vi har sparat och glidit ett helt år för att komma hit på lite semester. Ja, det var synd att man hade stängt campingen. Men det var en jävla tur att vi hittade den här fina parken med alla fina stenarna. Ja, det är alldeles perfekt. Jävla tur mycket, David. Ja, det hade vi en lilla pestblåsa. Ja, här är det jättebra att sätta upp tältet. Och så kan vi grilla på den här fina stenarna. Och sen kan jag ha... Maris, ja. Vad är det för skit? Ja, det ser ut som att någon har varit här och tagit platsen. Ja, tack för det du, Sherlock. Du vet vad det här betyder, va? Det betyder krig. Nej, inte nu igen. Kutt i vett! Ja, det var en bra tur det. Att vi kunde köra bilen hela vägen in. Jag är alldeles för ung och vacker för att kunna anstränga mig. Ja, jo, det låter så, ja. Ja. Vad är det här, Margot? Vad är det här för någonting? Nej, jag vet inte. Men det ser ut som att någon var här medan vi var borta. Ja, det ser du för fan. Margot, det här betyder krig. Nej. Ja, då var vi där igen, ja. Åh, oh, nej! Kurt Elvis! Kurt Elvis heter jag. Det kunde man ge sig fasen på att det är du, min gamla rädde kärring, som har tagit på plats i år igen. Så fan är det! Vi var här först! Vill du slåss om den? Ja, kom igen då! Ja. Nej, nu slutar ni pojkar och kina! Socialisera utan lite sprit i kroppen.
Har du träffat mina två bästa vänner? Dina två bästa vänner? Ja, ska jag presentera dig för Kapten Morgan. Och så lille Jack Daniels. Han får också vara med i år. Vad trevligt. Ja. Jag ser att du har gemensamma bekanta. Ja, det kan jag höra. Ja, det lille kapten. Nu ska vi ut från den stormiga havet. Kurt Olliv. Kurt Evert och Rink. Okej, det bjuder väl? Ja, alltså, jag tog ju inte med så mycket och det ska räcka hela semester här. Jag vet hur det är. Ja, men jag fyller ju år. Ja, vad fan, du får en halv kock. Så, grattis på födelsedag. Vad fan? Jag skulle ju inte fan inte halv. Drick upp den och ta tillbaka. Det var väl en skål på mig. Skål. Fy fan. Den stads på det här pungspaktet. Tar över våra liv igen. Ta tillbaka dem. Det låter en bra idé. Nu jävlar. Ja.